Worship him in this place if you know that he's greater than anything that you're facing. Oh, we worship you, Lord. We lift you up. There's no one greater than you, God. Hallelujah. Hallelujah. We lift you in this place today, Lord. Oh, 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 oh. Nothing can stand against us. Nothing can stand against us. Step down
into darkness. Open my eyes and let me see. Beauty that makes this heart adore you. Hope of a life spent with you.
Vi har ett fantastiskt härligt besök den här dagen. Det är inte bara ambassadören som är här, utan vi har Göran Duveskog. Stå upp, Göran. Karin, var sitter du någonstans? Ja, en riktig applåd alltså. Karin. Hans fru sitter en liten bit ner här. Så härligt. Och så har vi en hel Israelkör också. Ni får stå upp också. Ge dem en riktig applåd. Härligt att ha er här. Det känns fantastiskt. Vi borde egentligen ha haft dig, Göran, här mycket tidigare. Men du har ett väldigt gott rykte, Göran. Av flera skäl. Men just för att du älskar Israel. Du älskar det judiska folket. Och du har rest dit ofta. Och jag tror att du har precis kommit därifrån ganska nyligen. Du är så brun och fin här. Och det är någonting som verkligen har bara mött ditt hjärta. Ditt hjärta har bara intagits av Herrens folk. Och det är fantastiskt. Och det som du har i ditt liv och över ditt liv, det vill vi ta del av idag. Och även det som ni kommer förmedla genom sången. Det är underbart att ha er här. Till slut fick vi hit er. Ni har ju era ambassadörer här, Karlings, som talar om er hela tiden här. Så att, ja, hon har sagt att ni måste bara få hit dem helt enkelt. Både Göran och hela kören. Och nu är ni här. Och speciellt här för att bara välsigna Israel. Och varför gör vi det här med Israel? Ja, flera skäl. Det är så här, vi har väldigt många nyfrälsta i vår församling. Som behöver kunskap om Israel. Varför ska vi välsigna Israel? Varför är det så att Israel måste finnas i våra hjärtan? Det är en del av det evangelium vi tar emot. Vi tar emot det judiska folket. Frälsningen kommer därifrån. Och därför behöver du veta varför. Idag får du så mycket information utifrån som bara mörkar ner så mycket av det som är sanningen. Idag ska du få höra sanningen. Amen. Är du tacksam för det? Halleluja. Så att jag vill bara säga ett varmt välkommen till er. Och David Duveskog, förlåt, din bror Göran själv. David, stå upp du också. Det är härligt att se dig också här. Underbart. Så varmt välkomna. Shalom Stockholm, säger jag då. Ni kanske undrar vilka vi är. Vi kommer ifrån de djupa hälsingeskogarna, från en liten församling. Och kyrkan ligger mitt ute i ingenting. Ulf har varit där några gånger så han vet. Men det är underbart att få vara här. Och vi har fått landet Israel på våra hjärtan, verkligen djupt planterat. Och vi älskar att sjunga de här sångerna. Och vi är väl kanske inte så där toppenbra att sjunga allihop. Men vi sjunger ifrån hjärtat. Så jag ber att ni ska lyssna med hjärtat och verkligen ta in budskapet i de här sångerna. Och vi kommer att börja med en sång som jag tror att många av er känner igen. Den är jättegammal. Blow the trumpet heter den. Ni kommer att kunna sjunga med om ni vill.
Nu kommer Henrik att presentera nästa sång. Herren hade ett budskap till Israel som han gav genom profeten Sefania. Fröjda dig, du dotter Sion. Höj glädjerop, du dotter Jerusalem. För Herren har tagit bort straffdomarna ifrån dig. Och det ska vi sjunga här idag. Och vi ska sjunga på hebreiska. Så, Gustav. Roni bat Sion. Härligt glad av de här sångerna. Man kan inte annat än dansa när man hör de här sångerna, för man sjunger dem. Och det låter som att det är svårt, men det är inte svårt att lära sig. Försök ska ni. Köp våran skiva förresten och sjung med texterna, så lär ni er snart. Så kan ni snart få vara med i våran kör. Nu ska Karina sjunga liden på nästa sång, som heter Halleluja Ha'adon och Kimet Sion. Och bara för att inte jag ska blanda ihop med, så har jag fuskpapper. Prisad var det nationen Israels herre. Prisad var det alla nationers herre. Och prisad var det hela jordens herre. Min själ ska prisa Herren. Min själ prisa hans frälsning. Det är första delen. Sen går vi in på en annan del som heter Kimet Sion, och därifrån Jesaja 2:3. Ty undervisning
ska utgå från Sion, Herrens ord från Jerusalem. Och det hör vi nu i och med God Channel, God TV. Det utgår också ifrån Jerusalem. Ja. Ge dem en riktig applåd. En riktig applåd. Amen. Underbart. Härligt. Och nu ska jag vilja introducera talaren den här dagen. Göran Duveskog. Scenen är din. Ge honom en riktig varm applåd. Tack så mycket sångare. Ni kommer tillbaka lite senare. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Det är fantastiskt roligt för mig att få vara här tillsammans med min fru Karin och min bror David och hela den här kören ifrån vår kyrka. Tack så mycket för att vi blev inbjudna hit. Det känns som en stor förmån att få vara
när vi kommer så här från landet och kommer till Stockholm, då säger vi är i den kungliga huvudstaden. Det känns lite speciellt, så är det. Ja, faktiskt, jag är nyhemkommen från Israel. Jag var en gång hemma i Betel när David hade annonserat att Göran ska tala, han är nyhemkommen från Israel. Då sa min svärfar, det är ju han för jämnan. Jag har faktiskt kommit hem nu från min 107:e resa till Israel. Så det har blivit ganska många. Jag tänker här när jag ser Rickard och Nicole. Vi har ju också jobbat tillsammans under 80-tal och 90-tal med många resor. Och de har hjälpt oss att göra många resor. Det är väldigt kul att se er. Och jag vet att ni har medverkat till att ta många, många svenskar till Israel. Gud välsigna er för det. Och sedan 15 år tillbaka så startade min fru och jag en egen resebyrå där vi nu jobbar mycket med att ordna resor till Israel. Och vi hoppas och tror att det ska bli ett ännu större tryck från Sverige. Där inte bara folk från kyrkorna men också många, många andra tar anledning att åka till Israel. Och då kommer både Rickard och Nicole och vi att få så fullt upp så vi knappt hinner med. Det slog en tanke mig när jag åkte faktiskt till flygplatsen i Israel nu för några dagar sedan. Då åkte vi genom Simpsons område. Kiryat Gat, Sorek, de här platserna känner vi till. Och då slog det mig detta, vi känner ju till Simpsons livsdrama. Det är ju oerhört dramatiskt, tragiskt också. Hur filisterna tog honom och stack ut ögonen på honom och raka av honom allt håret och han blev kraftlös. Men det var någonting de inte kunde ta. Och det var rötterna till hårstråna. Rötterna kunde de aldrig ta. Och då bad han till Gud, för då kom ju, började håret växa ut igen. Och så bad han till Gud, ge mig kraften tillbaka. Och ni vet ju att han vann en oerhörd seger där på slutet. Och denna tanke slog mig att, tänk om vi finge många ifrån Sverige som vi ibland kallar för Guds barnbarn. Sådana som har varit med i kyrkan, men kanske inte är det idag. Men de har rötter i den kristna tron och de kan sina söndagsskolberättelser. Och när de kommer till Israel är det någonting som vaknar till liv inom dem. Och det börjar växa ut på nytt igen och så gör de Jesusmöten på resorna. Det ber vi till Gud om. Yes. Yes. Lennart och Carolina, underbart att vara här. Ni var på Smålandskonferensen i fjol och det var fantastiskt roligt att ha er. Och på tal om Birgitta och Lasse så är de inte bara ambassadörer för Betel och Trosknistan utan de är verkliga ambassadörer för Södermalmskyrkan. Så kul att se Lasse och Birgitta här. Jag har också en CD-skiva med mig då Bibelstudium, föredrag om Israel. Den är MP3, jag kallar det en ljudbok om Israel. Och jag har 7 stycken predikningar och föredrag på den här skivan om Israel ifrån bibliskt perspektiv, profetior, historiskt, profetiskt, vår tid, Messias ankomst, tidstecken. Och sedan så har jag faktiskt med som gäste här Ulf Kahn. Ett föredrag du höll upp i Betel Runemo. Jag har också med Benny Dagan och vår guide Jon Lindqvist där nere. Hur det är att leva och bo i Israel. Sen har jag med, jag har fått tillstånd till det, ett unikt inslag här faktiskt. Där Levi Petrus predikar om Israel 1967 på en midsommarkonferens strax efter sexdagarskriget. Det är oerhört intressant. Den här kostar 100 kronor och den säljs också där ute. Ja, då ska vi läsa ett par bibelord och jag ska hämta texten här idag ifrån Nya testamentet. Ifrån ett tal som Jesus höll och det är då i Lukas 21.
Lukas 21. Och det ska vi läsa då där, vers 24. Och sedan 28, 29, 30, 31, 32, 33. Det är en profetia här. Jesus talar här om Jerusalem. Och vad som skulle komma att hända med Jerusalem. Det ska falla för svärdshugg, det judiska folket, i samband då med en väpnad konflikt runt Jerusalem som kommer att hända ungefär 40 år efter att Jesus sa detta. Det ska falla för svärdshugg och föras bort som fångar till hedna folken. Och Jerusalem ska trampas ner av hedningar tills hedningarnas tid är förbi. När allt detta börjar att ske, så räta på er, lyft upp era huvuden, ty er befrielse närmar sig. Ni ser att då har jag alltså hoppat några verser från 24 ner till 28. Sedan 29, och Jesus gav dem en liknelse. Se på fikonträdet och alla andra träd. När de börjar knoppas, då förstår ni av er själva att nu är sommaren nära. På samma sätt vet ni när ni ser detta hända att Guds rike är nära. Sannoliken detta släkte ska inte förgå förrän allt detta hände. Himmel och jord ska förgås, men mina ord ska aldrig förgå. Amen. Låt oss bara bedja. Himmelske Fader, vi ber att du välsignar det ord som jag har läst. Hjälp oss att förstå det. Och upplys våra hjärtan så vi förstår det som du säger i skrifterna till oss. Inte minst när det gäller profetio och löften till det judiska folket. Välsigna så denna gudstjänst och alla som är här. Jag ber dig i Jesu namn. Amen. För 100 år sedan, precis 100 år sedan, 1912, så stod en ung predikant här i Stockholm. Och han hade en serie predikningar över ämnet Jesus kommer. Och bland annat sa den unge predikanten 1912, så sa han så här: utifrån att ha studerat Bibelns profetior, och särskilt Daniels bok, där Daniel profeterar om de här 70 årsveckorna för det judiska folket, så säger han så här: turkarnas välde över Israel kommer att upphöra. Och det judiska folket kommer att få sitt gamla hemland tillbaka. Israel kommer att uppstå. Och detta är ett tidstecken på att Jesus ska komma tillbaka. Det här sa han 1912, en ung predikant, 28 år gammal. Den unge predikanten var Levi Petrus. Han skrev sedan en bok över det här ämnet. Men någon sa så här då till den unge predikanten: du är 28 år gammal. Vad begriper du om så här storpolitiska frågor? Det förstår du väl, att om turkarna har haft Palestina i 400 år, så kommer de aldrig att släppa det. Strax efteråt så bröt första världskriget ut. Och i december månad 1917 står en engelsk general, Allenby, på Skopusberget och Olivberget med sina trupper, färdig att attackera Jerusalem. Men den natten händer någonting. Jerusalem blir den enda staden av betydande storlek under första världskriget som kapitulerar utan en väpnad konflikt. Istället hissar sin vit flagga och Jerusalem kapitulerar.
Och engelsmännen börjar sin mandatperiod. Och det ottomanska riket avslutas. Och ett nytt kapitel skrivs i världshistorien som ska leda fram till något oerhört sensationellt. Några årtionde därefter bryter det fruktansvärda andra världskriget ut. Och 6 miljoner judar dödas i vår egen världsdel Europa. Det är en fruktansvärd tragedi, men på något sätt vaknar världens samvete till liv. Över judarnas behov av ett eget hemland. Och i november 1947 så samlas FN eller Nationernas förbund. Och så röstar man om en delning av landet Palestina. Och den 14 maj 1948 så skrivs världshistoria. Och profeten Jesaja hade uttalat om detta i det 66 kapitlet. Där han säger, kan ett land födas på en dag? Och kan ett folk bli till i ett ögonblick? Och så talar han om hur staten Israel skulle återuppstå. Världshistoria skrivs. Och för bibelläsaren är detta ett oerhört starkt tidstecken. För Jesus hade ju sagt här. Se på fikonträdet. Hörde ni, vi lever ju nu i en fantastisk blomningstid. Och det är ju bara enastående att komma ner till Stockholm här. Och se ni någon vecka före oss där uppe. Och se hur det blommar. Och även om det blir ett par steg tillbaka och det skulle bli några nätter med minusgrader. Och till och med om det skulle vara så sensationellt att snö faller på Stockholms gator. Så behöver vi inte säga att vi är profeter. Vi vet att sommaren är på väg. Och mina kära vänner, Jesus sa när fikonträdet blommar. Då vet ni att sommaren är nära. Och fikonträdet är en bild på staten Israel. Och när staten Israel återuppstår, då är det ett tidstecken. Och vi vet att den messianska tiden är då väldigt, väldigt nära. I Lukas 21 och 24 så säger Jesus detta. Det är ett oerhört starkt profetiskt uttalande. Han förutsäger att Jerusalem ska falla i en väpnad konflikt. Och han förutsäger att det judiska folket ska ut i en världsvid förskingring. Och detta är ju också vad som har hänt. Jag vet inte om alla här är troende. Jag vet inte här om alla tror på Gud och tror på den här boken. Men jag skulle kunna säga om det finns någon här idag som inte tror. Så kan ingen här förneka att denna profetia har gått i uppfyllelse. Jerusalem föll som Jesus sa. Det judiska folket kastas ut i en världsvid förskingring som har varit i ungefär 2000 år. Och inte mindre än 8 hedna folk har förtrampat Jerusalem under nu snart 2000 år. Så Jesu profetia har verkligen gått i uppfyllelse på ett oerhört sätt. En världsvid förskingring. Den evigt vandrande juden utsatt för förföljelse. Diskriminering, landsförvisad, pogromer och död. Och gång på gång har hon fruktat för sitt liv. Då hon hört antisemitiska grupper ropat död åt judarna. Också för oss toleranta svenska är det nästan ofattbart att en stad i vårt eget land är känd internationellt för antisemitism och är en stad som judar varnas för att resa till, nämligen Malmö. Jag hörde på radio om det igår faktiskt, där man intervjuade just några judar nere i Malmö som just hade hört de här ropen, död åt judarna. Och där det finns ett kommunalråd som heter Ilmar Reepalu. Där även ett amerikanskt sändebud varnat honom
för hans antisemitiska språkbruk. Vi ber till Gud att han ska ändra sig. Och gör han inte det, då hoppas vi att han snart byts ut. Ja, det säger jag. Och jag tror att jag är inte ensam om att tycka det. Nu finns Israel på världskartan igen. Det är ett av världshistoriens största mirakel. Forskare säger så här, att då ett folk mister sitt hemland, då brukar folket upphöra att existera så som en unik folkras efter 150-200 år. Vi vet att väldigt många svenskar emigrerade över till Amerika, och David som min farfar var en utav dem. Men den som åker till Amerika idag för att försöka hitta svenskarna upptäcker att de är redan assimilerade. Efter lite mer än 100 år kan vi inte säga att det finns en svensk folkras, svenskättlingar, men de är redan assimilerade och uppblandade. Det är ganska otroligt. När vi läser Bibeln om gamla folkslag som levde samtida med judarna, filisterna, kananéerna, moabiterna, jebuséerna, vad har de tagit vägen? De är borta ifrån världskartan, men judarna finns kvar. Och kelterna, som dominerade nästan hela Europa, de är borta, men judarna finns kvar. Och vi har till och med judiska vänner här i gudstjänsten idag som är ett bevis på detta. Det är väl fantastiskt. Och hur kommer detta sig? Jo, Gud har lovat i den här gamla boken, i denna gamla boken, har Gud lovat att även om det judiska folket skulle förskingras över hela världen, så säger han så här: så länge som solen skiner om dagen och så länge som månen och stjärnorna lyser om natten skall detta folk inför mig alltjämt vara ett folk, säger Herren. Han har garanterat det. Och skulle judarna försvinna från planeten jorden, då måste vi kunna ifrågasätta när det gäller denna boken. Men de finns kvar därför att Gud är deras garanti. Halleluja! Detta är fantastiskt. Och jag vet inte om jag har en del utav mina lutherska vänner och lutheraner här idag. Men jag skulle gärna vilja säga till mina lutherska vänner: lyssna till vad den kände prästen Peter Fjellstedt sa. Han var författare, han var missionär. Och vi vet hur han ledde ett missionsinstitut i Lund som sedan flyttades och nu finns i Uppsala där präster utbildas. Han sa så här: jag varnar för okunnighet, säger han, både när det gäller kristen tro och Guds ord. Och lyssna till vad denne Peter Fjellstedt på 1860-talet, innan ens sionismen var ett riktigt känt begrepp, när Palestina låg vanskött där nere med träskmarker och sanddyner som bredde ut sig och ingen dynamit och växtlighet. Då säger denne prästen Peter Fjellstedt 1860, 150 år sedan, lyssna vad han säger: det kommer en tid då samma nationalkänsla vaknar hos det förskingrade Israel. Och den statsledning som då huvudsakligen råd inom världsmakterna lär få räkna med detta och låna detta folk ett par starka vingar. Flygplan finns inte, men ändå så användande uttrycket. För att så många som vill snabbt ska kunna förflytta sig till sitt gamla fosterland för att där upprätta sin stat med egen regering och egen religion. Då går Hesekiel 37 i uppfyllelse, säger han, och de döda benen börjar röra på sig. De omvänder sig när de får se honom som de har stungit uppenbara sig vid sin tillkommelse. Då kommer anden in i dem och de stämmer in i lovsången: välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Kära lutherane, det lämnas ingen uttryck hos honom här för varken ersättningsteologi
eller att judafolket skulle ha spelat ut sin roll. Utan han profeterar medan det ännu var vinter i den här frågan. Våren kommer och profetiorna kommer att gå i uppfyllelse. Ja, men visst är det fantastiskt. Vilken bok vi har. Bibeln. Vi tror på den. Profeten Hosea, han tillhör ju småprofeterna. Han säger ett märkligt uttryck i Hosea kapitel 6, vers 2. Så säger han så här. Han ger oss liv efter 2 dagar. Och på den tredje dagen reser han oss upp så att vi får leva inför honom. Du vet att i Bibelns liknelse och språkbruk så används uttrycket att en dag för Herren är som 1000 år för oss. Och 1000 år för oss är så som en dag för Herren. Och det finns väldigt mycket om detta i Bibeln. Och den tredje dagen ligger en otrolig spänning och förväntan kring. Och jag skulle kunna ha ett helt bibelstudium om Israel och den tredje dagen. Men jag bara tar detta. När Jesus kom blev det en ny tideräkning. Och från Jesus till vår tid har det gått 2000 år, 2 dagar. Och vi har precis gått in i ett nytt millennium för 12 år sedan. Så den tredje dagen har precis börjat. Och då säger Hosea om detta. Han ger oss liv efter 2 dagar. Så när ungefär 2000 år har gått, då ska livet komma tillbaka. Och de döda benen ska få liv igen. Och det är detta som har skett. Israel finns på världskartan. Och flaggan ser vi här. Ja, det är fantastiskt. Jag bara blir så glad när jag ser den här flaggan. För den flaggan och svenska flaggan är de 2 finaste flaggorna utav världens alla flaggor. Så är det. Får jag ju tycka. I Romarbrevet så säger Paulus så här i kapitel 3. Vilket företräde har då judarna? Tänk att han ställer den frågan. Och så säger han en stor fördel, säger Paulus. På alla sätt. Guds ord anförtroddes dem. De blev bärare av Guds uppenbarelsen. De fick profeterna. De fick de 10 budorden. De gav oss Bibeln. Och även Nya testamentet. Glöm inte det. Hela Nya testamentet är skrivet av judar med undantag utav Lukas. Vi står i en tacksamhetsskuld till det judiska folket. Och Jesus sa frälsningen kommer från judarna. Så vi får faktiskt säga tack Gud för det judiska folket. Och jag vill säga så här, för att ibland säger en del till mig, Göran, det är så mycket av gamla testamentet. Ofta när ni talar om Israel så refererar ni till gamla testamentet. Jag vill gärna säga, glöm inte att även nya testamentet talar tydligt om Israels upprättelse. Nu är Guds tid för det judiska folket. Att tala emot detta, det är att gå i otakt med Guds ord. Låt mig understryka en sak. Det innebär inte att man applåderar allt vad Israel gör. Och inte heller att man behöver försvara allt vad Israel gör. Och skulle vi fråga våra judiska vänner här, så är jag säker på att om vi skulle ha samtal med dem, så skulle de vara kritiska till olika saker. Och även när jag är i Israel och samtalar med judar, så är det olika uppfattningar. Faktum är att man uppmuntrar väldigt mycket i Israel det fria tänkandet. Det går så långt så att Golda Meir, hon sa på sin tid att hittar du 2 judar så har du 3 politiska partier. Att inte förstå att judafolkets upprättelse i modern tid är ett verk av Gud kopplat till Guds frälsningshistoriska planer för den sista tiden. Förstår man inte det, då har man stora blindfläckar när man läser Bibeln. Och skulle det vara någon som har det på det sättet här idag, så är min bön till Gud att under det jag talar och detta möte pågår ska fjäll falla från dina ögon. Och du ska se, faktiskt är det. Det står i den här gamla boken. Jerusalem ska förtrampas till dess att hedningarnas tid är förbi.
Här har vi en liten tidsangivelse. Annars så ska man vara väldigt försiktig och spekulera om dagar, tid eller stunder. Det är bara Gud som i sin allmakt kan de där dagarna och stunderna. Men Jesus säger ändå att det har med Jerusalem att göra. Se på Jerusalem. Och därför så tror jag faktiskt att när sexdagarskriget bröt ut 1967 så bryter det på något sätt en period och leder oss in i en messiansk tid som kommer att leda fram till Messias nedestigande på Oljeberget och som också vi kristna tror, Jesu tillkommelse på de brustna skyarna. Halleluja, Jesus kommer. Och det är ganska spännande faktiskt. Jag såg ett bibelord bara för ett tag sedan här, Apostlagärningarna 15. Det första kyrkomötet. Jag försöker gå lite genom Bibeln här idag. Jag tycker det är så spännande att se de här kedjereferenserna. Men det första kyrkomötet, hur tänkte den första kyrkan? Våra biskop, om vi nu ska kalla dem så, våra ledare. Hur tänkte de? De talar ju inte om ersättningsteologi, att kyrkan har ersatt Israel. Utan så här säger de i det första kyrkomötet. Det är som Simon har sagt, säger Jakob när han summerar vad det första kyrkomötet skulle komma fram till. Att Gud först tog ut ett folk åt sig bland hedningarna. Först ett folk åt sig bland hedningarna. Där har fokuset legat nu i 2000 år. Kyrkans uppdrag att evangelisera hela världen och göra Jesus känd. Först tar Gud ut åt sig ett folk bland hedningarna. Därefter, säger Jakob, där passar profetens ord. Därefter ska jag vända tillbaka och återigen bygga upp Israels fallna hydda. Det vill säga, när kyrkan är inne på finalsträckan så ska den stora stafettväxlingen äga rum. När uppdraget på nytt går tillbaka till Israel. Och detta håller på att ske nu. Israel återupprättas. Landet finns vid Medelhavets stränder. Och de är i en profetisk period just nu. Detta talar Bibeln så starkt om. Och ur dess spillror, säger Jakob när han citerar profeten Amos, ska jag bygga upp denna nationen igen. Mina kära vänner, detta är fantastiskt. Jag vill bara röra någon minut också vid det som jag tror är ett kristet missförstånd. När det gäller tankar vad som ska ske i den sista tiden i Israel. Vi läser i Bibeln om vedermödan, vi läser om Jakobs nöd, vi läser om svåra tider. Och jag har hört faktiskt ända sedan jag var liten och växte upp i kyrkan att det kommer att bli mycket svåra tider för Israel. Och stora delar av det judiska folket kommer att utrotas där nere i Israel på grund av alla dessa vedermöde som ska komma över Israel. Det kommer att bli oerhört svåra tider och krig och hela världen emot dem. Så kommer bara en liten spillra att bli kvar där nere. Och jag har haft alltid så svårt att ta till mig den där tanken. Jag tänkte så här, de har ju gått igenom så mycket lidande. Kan det verkligen vara så att Gud samlar dem tillhopa och inte förmå att beskydda dem? Utan de ska gå igenom en ny, fruktansvärd vedermöda där nere. Jag har haft det så oerhört svårt. Och så fick jag ett brev utav Dr. Goldberg. Ni vet, den är jude som kom överlevande från förintelsen till Sverige, lärde sig svenska. Jesus troende, bor nere i Israel och skickar ut en del nyhetsbrev. Så skriver han om detta missförstånd. Och det bygger från ett ord från Sakaja 13. I Sakaja 13 så står det att 2/3 ska utrotas. Och 1/3 ska bli kvar. Och också de ska gå igenom stora svårigheter. Men när man läser detta i Sakaja 13 så versen innan är ju en profetia om Jesus som han säger uppfylls med honom, där det står: han ska slå heden och jorden ska förskingras. Det står om detta i Sakaja 13. Och Jesus säger det går uppfyllelse när han dör på korset. Då slår man heden och lärjungarna förskingras. Den här versen om 2/3 finns direkt efteråt. Och då skriver Dr. Goldberg: vid denna tiden borde cirka 2,5 miljoner judar nere i Palestina eller Israel om du så vill. Men under det romerska kriget år 70, 66-73,
Och sedan Bakusha-upproret 135. Under de krigen så dödas cirka 1,5-1,6 miljoner judar i landet. 2/3 som då utrotas. Och 1/3 överlevde. Och den tredjedelen gick verkligen igenom stora svårigheter. Jag tror inte det går att tillämpa den profetian, utan jag tror tvärtom, när det gäller vår tid så kommer allmaktens Gud att visa på ett fantastiskt sätt hur han är mäktig och bevara sitt folk i den sista tiden. Halleluja! Jag är övertygad om detta. Och kunde Israel klara sig 1948 när de var 800 000 judar och ansattes av länder som hade 80 miljoner, men ändå Gud fanns där och bevarade dem, då är jag övertygad om att han kommer att göra det i den sista tiden igen. Han kommer att slå världen med häpnad när ärkeängeln Mikael är på gång och beskydda Israel, Guds arvedel. Halleluja! Jag tror vi måste vara i timing med Gud, för det står i Jesaja 40. Trösta mitt folk, säger Herren. Tala ljuvligt till Jerusalem och tala om för henne, hennes vedermöda är över. Vi lever i en profetisk tid av upprättelse. Jag tror Israel kommer att ha jättestora svårigheter. Jag tror att precis, Ulf, att världen kommer att vända sig emot Israel och judafolket kommer att bli väldigt ensamma. Men det finns en som inte kommer att lämna det judiska folket. Det är Abrahams, det är Isaks och det är Jakobs Gud. Och det är de mäktiga änglar som han har sänt ut till att försvara sitt folk. Guds ord kommer att gå i fullbordan. Jag ska strax sluta. Och ni ska få höra ett par sånger till av vår kör. Jag tror de har sparat de två bästa sångerna till slut här. Så gå inte nu. Men jag kanske 5 minuter till. Jag vill tala om 3 stora tidstecken inför Jesu återkomst. För detta som sker nu, mina vänner, det påannonserar att Jesus kommer snart tillbaka. Jag ska ge tre tidstecken. Det ena tidstecknet är det Bibeln talar om, naturkatastrofer i den sista tiden. Och jag vill särskilt understryka jordbävningar. Vi har haft nu några våldsamma jordbävningar. Förra året i mars månad 9 på Richterskalan. Hela Japans kontinent flyttas 2 meter. Man hade byggt vallar som skulle skydda mot 10 meter höga tsunamivågor. Men vågorna kom 20 meter och ibland 30 meter höga. Och en våldsam förstörelse. Jesus talar om jordbävningar. Vi hade den 26 december 2004, denna jordbävning utanför Indonesien på havsbotten. Normalt sett var en jordbävning kanske några sekunder. Men den var mycket märklig, den var i 10 minuter. Och det talas om att nästan jorden rubbas på sin egen axel. Och med seismologiska vågor och tsunamivågor så frigörs så mycket energi. Ja, det var en artikel om detta i vår lokaltidning faktiskt i veckan. Och man talar om att denna energimängd motsvarar kraften i 550 miljoner Hiroshima-bomber. Och om man kunde samla energin så skulle det motsvara Amerikas energibehov för 350 år. Bibeln varnar för jordbävningar. Och dessa jordbävningar är tidstecken. Det andra tidstecknet är väckelsen. Väckelsen i den kristna kyrkan. Och Södermalmskyrkan är ju en del av denna profetiska uppfyllelse med att få ha 2 gudstjänster varje söndag förmiddag. Och vi hör rapporter om vad Gud gör. Lennart och Carolina, det är bara fantastiskt. Även vi i Trosgnistans mission får vara en del av detta. Och förra året i vår mission fick vi våra 3000 systerförsamlingar döpa nästan 17 000 nyfrälsta till Kristus. Det talas om att den kristna kyrkan har aldrig haft en sån expansion som den har i vår tid. Man talar om 170-180 000 som kommer till tro på Jesus varje dag. Kyrkan växer. Men det som är spännande, det är att jag tror att i denna tiden
Som Gud upprättar Israel och församlingen, så kommer Guds hand att utgjutas över muslimer. Och är du muslim här i vårt möte idag, så är Guds hand uträckt till dig. Ismaels ättlingar, Abraham bad för Ismaels ättlingar. Och Gud sa, jag ska också välsigna Ismaels ättlingar. Och det har varit otroligt, jag fick något vittnesbörd här. Nu har vi hört att i vissa delar som i Etiopien, vi är ju häpna över det. Där i muslimska områden har en del haft sådana Jesus uppenbarelse att hela byar har gått över till Jesus. Och till och med kallar sin moské för Jesus moskén. Och jag måste bara få berätta, för jag var i Tanzania helt nyligen. Och där har vi en pastor som heter Sulliman, och ni hör ju på namnet Sulliman att han inte är uppvuxen i en kristen familj då precis. Utan han åkte faktiskt till Gaza. Och i 8 år utbildades han i Gaza på 90-talet för att bli en muslimsk ledare. Han säger till mig, jag hatade Israel, sa han. Men så när jag skulle lämna Gaza efter 8 år, så sitter jag vid en restaurang och plötsligt ser jag en syn. Bibeln talar om att människor kan ha syne. Han ser en syn, och i den synen kommer Jesus till honom. Och säger, den väg du går på inte den rätta. Följ mig, ska jag leda dig på den rätta vägen. Han undrar, vem är du? Ungefär som Paulus. 3 gånger kommer synen. Och idag är Sulliman frälst, döpt i vatten, andedöpt, och är pastor inom Trosgnistans mission. Och vi fick ett annat vittnesbörd. Ferro, muslim, kom som flykting till Bollnäs ifrån Kosovo, Albanien, Montenegro. Blev frälst i Bollnäs, fylld med den helige ande, och är idag pastor i Hylle Parkkyrkan nere i Malmö. God can do it again! Halleluja! Åh, jag känner här lite som Henrik här, man nästan vill hoppa. Det är väldigt öppet här i Södermalmskyrkan. Det är väldigt öppet här. Och när man kommer från landet som jag då och får komma så här till Stockholm. Jesus kommer. Är du redo? Har du frid med Gud? Jag ska sluta här med en berättelse här. När Bejo och jag var ute och reste vid ett tillfälle för några år sedan, så bytte vi flyg på Nairobis flygplats. Och vi skulle flyga vid midnatt vidare, strax efter midnatt. Och jag hade ett kort där, så jag kunde gå in i ett sånt där VIP-rum. Så jag sa till Bejo att jag går in på en av luncherna här och vilar, men jag är så trött. Vi skulle få vila oss några timmar där. Bejo sa det var helt okej. Så jag går in där och jag somnar. Och så går Beje till gaten. Och Beje, han säger, Göran Duveskog, jag är inte vid gaten. Och nu går planet snart. Så han säger till personalen som står där, min kompis Göran här, han, jag vet inte vad han är, kan ni ropa efter han på högtalaren? Att han kommer. Och de ropar på högtalaren på Nairobis flygplats, Mr. Göran Duveskog, going to Amsterdam, come immediately to the gate. Men Göran låg och sov. Jag ursäktar mig, tänk att predikanter kan somna. Somna djupt. Göran låg och sov. Jag hörde ju ingenting. Och minuterna går, Beje blir allt mer orolig. Så Beje säger, ropa en gång till. Jag vill inte missa Göran här. Ropa en gång till. Och då ropar en andra gång. Mr. Göran Duveskog, going to Amsterdam. Come immediately to the gate. Och Göran hör ingenting. Stöt din kompis i sidan och så, du sover väl inte. Minuterna går och nu hänger det på en liten tråd. Nu hänger det på en liten tråd. Beje ser att nu ska de snart stänga gaten. Han säger, ropa en gång till. Ropa en gång till så jag inte tappar bort Göran. Och han ropar en tredje gång. Ropar de. Då kommer någon i personalen där och stöter mig i sidan och säger, are you Mr. Göran Duveskog? Tack så mycket. En sån gång, då springer man. Då vet man, här hänger det på minuterna. Och jag kom med innan gaten stängdes. Jag vill bara fråga dig, är du redo? Vi vet inte dagen, timman eller stunden när Jesus kommer, men snart kommer han.
När fikonträdet blommar vet vi att sommaren är nära. Är det någon som inte har frid med Gud här idag? Någon som säger, Göran, bed gärna för mig, jag har inte frid med Gud. Det ringde en kvinna här som varit med på en Israelresa i onsdag. Hon sa, Göran, bed för mig, jag har inte frid med Gud. Är det någon här idag som säger, Göran, jag har inte frid med Gud? Då vill jag gärna be med dig. Ska du bara lyfta din hand just där du är just nu, så får jag bara ta med dig i min förbön. Lyft din hand om du vill att jag ska be för dig, att också du får frid med Gud. Är det någon här som känner, Göran, ta med mig. Jag måste få denna vissheten. Någon på läktaren, Gud välsigna dig. Se din hand, underbart. Är det någon mer, Gud välsigna dig. Jag ser din hand också. Är det någon mer här uppe på läktaren? Någon på läktaren som har följt med på det här mötet här idag. Vill du bara lyfta din hand just nu? Du kan ju få frid med Gud. Du förstår vilket erbjudande. Jesus har tagit vår synd på korset. Gud välsigna dig, jag ser era händer, jag ser din hand också, jag ser din hand också. 5 stycken händer har jag sett här. Är det någon mer? Lyft din hand här. Jag tror det finns några till här. Gud välsigna dig, 6 personer. Är det någon mer? Herren kallar dig. Någon här? Jag ser din hand också, 7 personer. 7 personer har lyft sina händer här. Gud välsigna dig. Ska vi stå upp allesammans? Jag vill att någon av pastorerna här kommer upp också. Och så ska jag bara leda här. Jag leder här nu. I en frälsningens bön. Och då ber jag, ni som har lyft era händer, bara bed efter mig. Bed efter mig. Och ni andra kan supporta. Ni kan supporta och bedja tillsammans för att hjälpa och stödja upp dessa som har lyft sina händer. Som har kommit hit idag. Och säger, Göran, jag vill ha frid med Gud. Jag behöver få syndernas förlåtelse. Vi ber det tillsammans. Jag ber det först, så ber ni efter mig nu. Kan gärna lägga handen över ditt hjärta så här. Lägg din hand över ditt hjärta. Himmelske Fader, jag kommer till dig. Och jag ber dig. Förlåt mig. Ta emot mig. Jag kommer precis som jag är. Jag har syndat mot himmelen, emot dig. Jag ångrar mig och jag tar emot förlåtelsen genom Jesus Kristus. Jag bekänner Jesus Kristus är min frälsare och Herre. Och jag vill följa dig för resten av mitt liv. Tack Gud att du har hört min bön. I Jesu namn. Amen. Amen. En gång till. En gång till. Lennart, det har varit fantastiskt att få vara här. Tack så jättemycket. Jag överlämnar mikrofonen nu till Lennart och vår kör kommer att sjunga ett par sång. Kom ihåg att ni kan få med den här skivan och också körens skiva och allt annat Caroline har pålyst här. Tack ska ni ha. Gud välsigna Stockholm och Gud välsigna Södermalmskyrkan. Underbart. Ja, men ge Jesus en riktig applåd. Bara tacka honom. Tacka honom, tacka honom. Bara prisa honom, bara prisa honom. Åh Jesus, tacka dig Jesus. Amen. Jag ska bara vilja säga till dig också, du som har räckt din hand, att det skulle vara underbart om du bara kunde komma fram en stund direkt efter mötet. Så att vi har bara ett team här som bara vill träffa dig. Om du behöver en bibel så vill vi ge dig det. Det kanske är någonting som du också vill att vi ska be för. Då kan vi göra det här. Så kom gärna fram hit, alla ni 7 personer som bad med den här frälsningsbönen. Så vi bara får välsigna er. Amen. Kören, varsågoda, ta plats. Jag vill bara tacka dig också, Göran. Det var fantastiskt. Tack för det som du har bara planterat i våra hjärtan. Och jag måste säga att både jag och Carolina, vi har talat om det många gånger.
hur en församling, det har inte att göra med hur stor en församling är för att kunna bygga ett missionsarbete. Det ni har byggt utomlands, det är beundransvärt. Jag har inte ord faktiskt. När jag ser vad Gud har gjort genom er församling. Hur många är ni i församlingen? 200 personer. Hur många församlingar har ni utomlands? 3000 församlingar. Det är helt fantastiskt. Det är bara ett mirakel. 200 personer. Det är helt fantastiskt. Senapskornet. Wow. Jag säger så här. Ni är ett exempel i det här landet. Vi vill följa ert exempel. Vi vill följa ert exempel. Det är helt fantastiskt. Visst är det? Helt otroligt. Vi bara ger Gud äran för det. Amen. Prisat vare Gud. Vilken välsignelse. Göran, än en gång, tack så mycket. Tack Karin också. Tack David. Fantastiskt. Vilket team ni är. Kurt träffade vi igår också. Åldermannen i teamet här också. Han är ju underbar. Verkligen alltså. Tack för att ni kom. Tack för att ni har välsignat oss på sånt underbart sätt. Och tack kören också. Tre sånger nu. Bara ta med oss. Låt oss få dansa ordentligt nu här. Vi ska börja med en sång på hebreiska. Det blir två på hebreiska och den vi slutar med på svenska. Den första heter Hallelujah Adonai och det är från psalm 117. Lova Herren alla hedna folk, prisa honom alla folk. Ty hans nåd är väldig över oss och hans sanning varar i evighet. Jag missar alltid på de orden. Okej, okay, men då kör vi. Visst är de härliga våra tjejer. Tänk att de var uppe före klockan 6 i morse för att åka med oss. Nu blir det Shalom Shalom och det är från psalm 122 och vers 6. Önska Jerusalem frid. Må det gå dem väl som välsignar dig. Amen. Amen.
Den som välsignar Israel blir själv välsignad. Och det har vi upplevt Göran, eller hur? Amen. Då kör vi våran sista låt. Håll i hatten, för nu kör vi. Oh, yeah.
Bara prisa honom, bara prisa Jesus. Prisa honom som kommer. Prisa Jesus, han som kommer. Åh, vi bara ärar dig Jesus. Bara tacka dig, prisa dig, ära dig. Åh, tack för att du kommer Jesus. Jag tackar för att du bara förbereder våra hjärtan. Du förbereder kroppen i det här landet, Kristi kropp. Och du förbereder oss också, Fader, för att bara gå ut och bara dra in skörden, Fader. Jag tackar dig, Fader, för att du älskar människorna där ute, Fader. Och tack, Fader, för att du har gett oss hopp. Du har gett oss livet för att vi ska få förmedla det rakt in i deras liv, Fader. Så låt oss vara trofasta, Fader, och bara dra in skörden, Fader, i den här tiden. Vi ärar dig för det. I Jesu namn. Och allt folket sa. Amen. Amen. Gud välsigne er.